Vi är på Rikskonferensen för fritidspedagoger. En konferens som sker i lärarfortbildning och tidningen Fritidspedagogens regi. Nu ska vi snart gå och se om vi hittar några fritidspedagoger som kan svara på frågan. Vad är det som är viktigast i verksamheten just nu? Det är att anställa mer kompetent personal, utbildade fritidspedagoger. Det är en bristvara. Hur märker du det på din arbetsplats, att det är brist just hos er? Alltså det är jättesvårt att göra ett kvalitativt arbete, att höja kvaliteten. Och det är ju viktigt nu att göra det. Jag känner att det finns ett stort behov av att förklara och visa på vad fritidspedagogik är och vad vi fritidspedagoger har för utbildning och vad vi gör för barnen och bidrar till i deras liv. Mm. Hur visar ni det? Ja, vi gör det på många olika sätt. Men till exempel så ska vi upp till Rosenbad på tisdag och överlämna vår namninsamling som vi har gjort. Inte jag personligen, men jag har varit med och hjälpt till. Och då ska vi upp till Bertil Östberg. Så kul. Mm. Hur många namn har ni samlat in? Det är drygt 3000 nu. Det växer varje dag. Mm. Just nu så har vi faktiskt kommit igång med ett samarbete över hela Ljusdals kommun där vi träffas alla fritidshem tillsammans och delger varandra erfarenheter och idéer och tankar och sådär, mycket kvalitetsarbete och sådär. Margareta Skröder har varit så föreläst nu i höst och det har varit jättekul. Man får liksom komma, man får komma och träffa andra, få tips och idéer och ja, det är fantastiskt bra. Just att man känner att man är i samma båt. Ibland så känner man att man blir så ensam på sin lilla skola. Och man är tillsammans. Och, ja. Vi kan träffas på loven till exempel och göra saker tillsammans. Och så. Och sen skriva målsättningar och kvalitetsredovisningar och sånt där ihop. Och, ja. Få gemensamt över hela kommunen. Jätteskönt. Kallar ni det för nätverk? Eller kallar det är ett nätverk kan man säga. Mm. Och framförallt att det har lyfts upp på bordet också inom hela kommunen att fritidshemmen är viktiga. Mm. Och det känns jätteroligt faktiskt. Mm. Känner ni att ni har stöd från er skolledning? Absolut, för att rektorerna har bara förra året tror jag, det var de som initierade det här också. Det kom ju från oss från början, men då sa de att ja, men det är klart att vi ska göra det. Nu ska fritidshemmen också upp på bordet. Trots att vi får ju fler och fler barn så är det ju över hela Sverige naturligtvis. Men vi känner att nej, men nu är vi i fokus ett tag. Det känns jättebra faktiskt. Lite sura är man ju över hemlegitimationen och sånt där nu för tiden naturligtvis. Men vi kämpar på. Det är bara att kämpa på. Just idag så känner jag att det viktigaste är att man ska kunna möta alla barn där de är i deras olika åldrar. Alltså de här äldre barnen framförallt månar jag om, de som är mellan 10 och 12 år, att de får en möjlighet att hitta en verksamhet. Och då tänker jag på fritidsklubb då, där man får träna elevdemokrati och påverka sin vistelse på fritidsklubben och, ja, och sen även bygga upp den här kontakten med föreningar som är väldigt viktig då. Och det jobbar jag ganska intensivt med just nu och vi jobbar med det ganska mycket i Avesta. Så. Är det just en sån verksamhet du befinner dig i? Nej, jag jobbar på ett fritidshem då, men då har vi jobbat så då, mer att man... Vi har ju elever som är mellan... Alltså går i år 2 upp till år 5 är de äldsta då. Men då har vi försökt dela upp eleverna lite mer då, så att de här äldre får lite mer exklusiva aktiviteter i form av längre utflykter, lite mer förmåner och att... Ja, så att de kan liksom vara tillsammans med sina jämngamla kamrater då. Får du stöd av din skolledning? Absolut, absolut. Och även kommunalpolitikerna stödjer det här uppbyggandet av den här verksamheten då. Så att det var ju reportage nu i fritidspedagogen senast om fritidsklubben Blixten då, som är, ja, det är ju våran förebild då. Och nu jobbar jag i ett område som ser socialt lite annorlunda ut om man säger med vad man har för bakgrund och sånt, och ekonomiskt och socialt. Så att, men jag tror att man kan göra en variant som passar åldrarna bra hos oss, då, fast den kommer inte se lika ut som Blixten. Då.
miljö och organisation. Jag tycker att det är jätteviktigt antal barn när man ska jobba på fritid. Det är jätteviktigt, men ibland man vill göra mycket, men det saknar lite personal. Det är många barn, stora grupper som ibland man räcker inte till att ta hand om alla barn eller lyssna på alla barn. Det är lite svårt. Vi har kollat den där dons från Jönköping som vi tycker att det var en speciell skola. Men ibland man säger okej, jag vill göra alla såna saker som de gör, men det påverkar mycket antal barn och personal på fritid, som jag tycker att det är svårt.